33-11 eller 53-10 eller 53-11. Figur där igen då, eller tabell ser ni. Sanna ska skriva en artikel om svenska biografer. Hon hittar följande tabell som ni ser där nu. Sanna vill beskriva minskningen av antalet biografer och minskningen av antalet besökare. Ge ett förslag på hur hon kan skriva om detta. Ja, hon kan göra på två olika sätt. Kan man säga att kan jag ta biografer först då? Biografer. Kan man göra på det olika sätt? Man kan säga att den har minskat med. Jag räknar den. 1374. 1374 sätter här med 710. För 664. Så kan jag skriva att den har minskat. Biografer minskat med 664 stycken. Det kan hon skriva. Men hon kan göra också att dividera den med 1374, inte 64. Och det här är fel. 664 ska det vara. Aj, aj, aj. Så, 4 ska det vara. Så, dividerar du jag med 1374 där. Så får jag 0,483 eller 48,3%. Så jag kan beskriva här nu då om biografer. Jag kan beskriva att det minskade 664 biografer i Sverige mellan 1971 och 2007. Och det motsvarar 48,3% minskningen. Och då kan vi göra också med besökare. Exakt samma. Kan ta 15. Nej, 26 först. Miljoner, så tar jag 15 miljoner så får vi 11 miljoner. Minskningen då. Stycken pratar vi, eller besökare. Eller det kan motsvara 11 dividerat med 26. Så 11 dividerat med 26. Så får vi 0,423. Och det är 42,3% minskningen. Så det finns två olika sätt att berätta. Vill man bara berätta hur många stycken har minskat, då tar man bara skillnaden. Vill man jämföra med procent så kan vi väl dela andelen, minskningen, förändringen. B. Hon vill också jämföra antalet besökare per biograf vid de två tidpunkterna. Ge ett förslag på hur hon kan skriva om detta. Vad är det? Hon vill också jämföra antalet besökare per biograf. Okej, då kan man göra så här. I B nu då. Man gör 1971. Så är man 26 miljoner. 2, 3. Du är därat med. Besökare, antalet besökare, dividerar med antalet biografer, 1374, så 26 miljoner, dividerar med 1374, 18 000, 1971, så 18 923, eller nästan 19 000. Per personer. Per biograf då. Bio. Men 19
Nej, 2007, det har ändrats. Så har vi bara 15 miljoner. Dividerat med 710 biografer. Så 15 miljoner. Dividerat med 710. Blir det 21 000, aha, 21 126, 27 personer per biograf. Ja, men och det går bra för dem som har inte stängt biograf. Det kommer ju folk. Jag vet inte varför de några har stängt sig, kanske. Ja, dyr att behålla kanske, det vet inte jag. Men man ser att den här, trots att det har sjunkit besökare, det per biograf så fortfarande högre antalet besökare jämfört med 1971.